ska göra en riktig klassiker för er nu. Eller visa hur man gör den. Fegis brukar den kallas, eller coward. Det är silverfolie, svart rygg, fluga och orange buk. Och lite annat lull. Men vi börjar med att sätta på lite folie på den. Då har vi en isoleringsfolie kan man säga. Som är jäkligt enkel att använda. För att den är som ett klistermärke. Vilket gör det superlätt att fästa den. Använder du bara folie då måste du hålla på med olika limmer och grejer. Dels så luktar det jävligt. Det är skram. Alltså det blir lätt fel. Den här är superenkel att jobba med. Och då gör man så här. Då tar man helt sonika folie. Du tar ditt tixare. Går in under betet. För du kan inte ha en foliebit som är precis lika stor som betet. Utan den måste ligga lite grann på sidorna. För är den för stor, då när man lackar sen, då finns det stor risk att lacken kryper in mellan folietejpen och betet och reser sig. Det ser lite fult ut. Gäddorna skiter i det. Men man kan irriteras på lite av det. För man kanske vill ha en slät och härlig yta. Så kolla nu hur jag gör. Då går du in i pennan under så här. Och så ritar du under betet. Det gör att du får en foliebit som är ungefär, jag skulle säga 3 mm kortare än vad kanten på betet är. Och den månen behöver du sen för att folien inte ska resa på sig. Voilà! Så. Sen tänk på det när ni jobbar med såna här grejer och beten. Använd alltid handskar, engångshandskar. För att era fingrar, de har fett på sig. Det här fettet fäster på betorna. Och sen när ni lackar dem med epoxy, då fäster inte epoxyt på de bitarna. Och det kallas för att få fish eyes. Enkelt tips. Engångshandskar. Plus att man blir inte så jävla smutsig. Så då klipper vi ut den här. Då följer vi helt enkelt den här. Så. Det vill samma lika på den här. Så. Så brukar jag klippa av änden lite grann så här. Så. Då har vi båda de här rackarna nu. Så, nu har vi 2 stycken. Då tar vi betet så här. Den här folien är lite hård. Så att om man böjer den lite lätt så här åt ena hållet. Då kommer den fästa. Och sen, om du ser nu, då reser sig baksidan upp direkt. Så. Tar du den där delen så. Drar den. Så lägger den på betet. Fäster fast den. Smeker ut den. Fortsätter att smeka ut den. Den vägen så. Och det är så. Så drar man den försiktigt över sidorna så här. Sen här i mitten här. Nu är det luft där under. Då brukar jag sticka några hål så här. Det är en försänkning för ögat. Det här behöver du inte göra om du har ett slätt bete, exempelvis ett träbete eller någonting. Tar du bara fingret och följer med där. Så lägger den sig helt dikt. Så. Det här kommer inte synas, för vi målar lite svart här på, sen kommer vi sätta på ögat. Sen när du ser att det är små väx här hela vägen. Då tar jag helt så olika pennan så här. Då går vi ut alla de vecken. Och så samma lika här. Gör vi samma sak på andra sidan. Så. Trycker vi ut den. Drar vi loss tejpen så. Smeker vi ut den. Sen är det ju så här, de här kanterna, de kommer inte att synas sen. Vi kommer ju måla här med vitt längs med kanten och med svart längs med kanterna. Så man ser bara liksom silversidan i mitten. Så sticker vi hål här. Klart. Så nu ska vi lacka den här rackaren. Till den här rackaren så använder jag Joe Petersens True Coat. Den täcker väldigt, väldigt bra. Och ger en lite tjockare underarbete. Så. All right, nu är det dags att måla fegisen.
Det är mångas favoritfärg. Go-to-färg när det är segt eller vad som helst. Den funkar i observera, alla vatten. Solsken, mörkt, allting. Den har alla liksom attiraljer för att tilltala våra vänner gäddorna. Så här krävs det lite skills med sprutan. Det är inte hela världen, men vi ska täcka den här kanten runt omkring här. Och då vill vi inte komma upp för mycket, för då kommer vi dimma foliet. Så att man får vara lite stadig på handen. Men vi kör! Så tar vi baksidan. Sådär. Har vi täckt det. Sen ska vi måla buken fluorange, ryggen svart och lite lullull. Sen är det i princip klart. Så, nu ska vi köra fluorange buk på den här. Så vi gör rent den här lite grann. Och när jag gör rent, jag kör bara helt vanligt vatten. Det finns många som säger att man ska ha diskvatten och allt möjligt. Man kan ha det absolut, men för mig har vatten alltid funkat. Så. Kör vi fluorange. Då har vi den fluorange här. Så nu ska vi köra buken på den. Och ofta så här fluorescerande färger är bra om man målar i flera lager. Då får du mera tryck i det och du slipper att det rinner liksom. För, som exempelvis på den här färgen vill jag ha en väldigt stark orange buk. Så då mörsar jag på och bra med orange liksom. Och då ett oumbärligt tips när man håller på med det här, det är att ha en hårfön bredvid. För då går det rätt snabbt att torka mellan lagarna. Så då tar jag bara hårfönen, sätter igång den. På så sätt blir det dammtorrt. Det blir inte helt genomtorrt, men det blir dammtorrt. Och det gör att du kan spruta flera lager med fluorescerande färg. Istället för att det börjar rinna. För annars om jag målar tjockt, då kommer det rinna och se fult ut. Annars kan man ju göra det i lugn och ro, men om man har lite brådis eller vill få vara effektiv så är det ett tips. Nu börjar bli precis det trycket som jag vill ha i den fluorescerande orange. Det är bra tryck alltså. Tar vi ju rent sprutan igen. Så vatten. Nu kommer det nästa. Det är svart. Tar vi opakt svart. Så här härligt skitigt. That's it. Superenkelt. Det behöver inte vara någonting mer på den här färgen. Den är så klockren. Man kan göra fjällat med det. Men jag gillar när det är så här cleant. Cleant, enkelt och bra. Och den här kommer leverera fett med fisk. Ja. Vi ska ha en liten vit prick på huvudet bara också. That's it. Får den torka den här, sen lackar vi den. Nu är det dags för att signera våra fegisar. Fantastiska allround-färgen. Foliefegisen. Vi ska köra ett rött öga på den och sen ska jag signera den på ryggen. Då tar vi och limmar på det där härliga röda ögat så vi får den där sköna brytpunkten här. Superlim som vanligt och sen så på med ögat. Så. Så vi bara får en lite lack på den här. Det ska torka först och sen lacka med den här. Fegisdags. Nu ska vi lacka den här. 2 komponents epoxy. Lite mother of pearl i. 0,2 mm. För att få det där lite bling-blinget i det. Bra skön flash-effekt i den här. Kolla ryggen här när det här lilla glittret kommer fram. Bara blinga lite grann.
Finns det någon gädda som kan motstå den här färgen? Tvivlar på det alltså. ...24 timmar i hjulet nu. Sen blir det gäddrally. Slutresultatet på våran fegis. Väldigt sober och härlig. Ja, sober. Clean. Enkel. Mysig och god. Det här är en sån här färg som funkar i alla typer av vatten. Folie. Fluorange. Svart rygg. Rött öga. Vad kan gå fel liksom? En fegis. Alla behöver en fegis i lådan. Testa att bygga en sån här. Makalöst. Enkel. God och härlig färg. Bling, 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 bling.